Ja, idag väntas en match här på Mamre IP. En match mellan Assyriska IF Norrköping mot Vimmerby. Och som vi vet tidigare så har Assyriska 4 raka förluster. Och så möter de Vimmerby som ligger i mitten av tabellen ungefär med några matcher mer vunna. Och förhoppningsvis måste vi vinna den här matchen för att kunna ta tillbaka moralen och vinna glädjen. Och vi tror här starkt på att vi kan vinna bara vi kämpar med varandra. احنا كنت نسافروا اديا ما ربحينا اول ماتش ديزان وغلب اف سي حيونا دهلودو ربحينا تريبحا كنت مارينا اول ماتش هاخذ تيمو انو اتشاتو هايلا غلب اف سي روسو وعليم مسقت موجود وما خا غلب وصويا ربحينا اول ماتش انو تشتاينيو تحتو قباست قدريكم شتاعن اديو ماستي هش اللي معطينا مسابات كتنا غلب محيي Hey, what's going on, Tuba?
Ja, ma, që në të këtë ju atë do besa ju hoset, këra panë që e bëtë gans, ka dro faktis të do, po kë rezultat të vojë retë visë, të këtë ju janë a faktë. Po dëmë spela, së më rukët dëmë spela. Fërët? Po dëmë spela, së më dëmë rukët spela. Jo, i do, spela rëmë gans, ka bro fastat dëmë hore bit tilë, të si kapacitet, së dhe vi hore mikë këforë gjeja. Jo të kërat vi skulle hatë vunit bashkë me tri erat, faktisht. Om vi ska to dhe hersista shansë vi hatë, men vi shenë pa të ganska bro, kë do më vojnë të su folli, ka su vi truti ato më skulli, vi uram feshfor vore korekt në stanë, 100%. Yes, jeg står her med Michael Melke, efter vinsten nu mot Vimmerby. Hur känns det Michael efter vinsten? Det var skönt. Vi var tvungna att vinna den här matchen. Vi hade fyra raka och den här var vinnare för Kina och så vann vi den. På ett bra sätt, skönt sätt. Lite krigat sätt, men vi vann matchen, det var viktigast. Härligt. Vad säger du då, brorsan Arkadi? Jag säger samma sak. Vi var tvungna att vinna och vi visste att vi måste kriga den här matchen om vi ska vinna mot dem här. De är väldigt fysiska, så vi visste att det var en krigarmatch idag. Absolut. Vad säger du då, Ignatius? Ja, jag tycker som bröderna. Vi krigade till oss den här vinsten med dåligt självförtroende innan. Hit så höjde vi oss och tog tre poäng. Absolut. Vad tror ni om fortsättningen då? Kommer det att höjas moralen och spelet? Vad tycker ni om spelet i matchen? Bra. Moralen har alltid varit bra i vårt lag. Vi har bara haft otur och nu bara köra och vinna. Absolut. Vad kul att Halil kunde göra comeback och göra mål direkt och avgöra matchen. Vad säger ni om det? Ja, det är skönt att ha vår skyttekung tillbaka. Han har varit viktig tidigare så det känns skönt att ha honom på plan igen. Absolut. Vad säger du, Rikke? Ja, det är skönt att Halil får näta för lagets skull också. Det är bara bra. Vi höjer oss, det var bra. Någonting annat ni vill säga om matchen eller om laget? Till här syriska. Tack så mycket, grabbar. Ja, jag står här med Roger Lönn, syriska IFs tränare. Hej Roger, vad tycker du om matchen? Det var en tuff kamp. Men vi var inställda på det till den här matchen. Att Vimmerby är tunga att möta. Speciellt deras forwards är mycket bra. Men hela laget, om vi tittar på de andra matcherna, så är det en jävla kampvilja idag. Och det är där vi till slut har tre poäng på. Absolut, absolut. Vad tycker du om matchen i sig då och spelarna? Hur skötte de sig, tycker du, gentemot vad du ville att de skulle göra?
Nej, men man vet från början, vi vill inte ställa till det för oss alltså på egen planhalva och spela fotboll som vi gärna syriska vill göra. Då. Men att ibland så får man ändra sin taktik lite beroende på motstånd och lite sånt. Och idag gör vi det. Vi vill ha bollen högre upp i banan och vi krigar på bollen där. Och sen får vi de här psykologiska målen som vi fick i första halvlek. Och Halil kom tillbaka och gjorde mål direkt och avgjorde matchen. Vad säger de där då? Nej, men det är skönt för Halil. Alltså, han behöver självförtroende också. Vi behöver Halil. Rent som personlighet på plan också och lite sådana grejer. Och det är skönt att han får hänga en balja direkt, helt klart. Någonting annat du vill säga om matchen eller om laget? Jag tror vi framåt sett nu vet nog grabbarna vad som krävs av oss. För att vi ska börja vandra uppåt och ta de här viktiga 3 poängerna. Det är inte så långt uppåt om man säger så, man får några vinster. Och det har man nog insett nu tror jag här. Att man verkligen tar tag i det och gör som man gör idag. Framåt sett. Tack så mycket Roger. Jag står här med Ninos Gaurie, ordförande för idrottsstyrelsen i Assyriska IF Norrköping. Vad tycker du om matchen idag, Ninos? Slöm upp tjejerna Kobano domarna och Lamfarjone, det är Assyria TV. Kobano, han är 4 matcher, Khasirina. Sihina galbe, där Kamerin är idioma och Kobano زانو بدر بانو يعني قمرينا ماتشات قوينا يجو ديدان قويو وخصوصي كوبانو معامدان أسريو يوثروي بيجو ديدان دمحون ليبو دمحون دربو لمش تعيون حريني د سلقينا ولجان لون نحتينا درغي يعني هانو ميدي غلب يقول سوي ايلان Ja, vad betyder det här för oss klubben och för fansen, supporterna och sånt? هلبت لو عمدان خدم لي غلبي والصوي ود قمرينا ود محوينا ليبو بس لو بس علي ماسا يعني ده محوينا است ليبو لها دو ميدان ما حتى لبي ودمعي واد مي بيجو داسي ده محوينا لان احنا است قوينا يعني احنا جودو صريتو دعمنا دبريسونا سودي nothing else to say om klubben eller laget لو ان شاء الله يعني قمرينا ماتش فيشي و يقود فيشو قويسو وتودي ساقي إليخو تودي Ja, i år har vi startat ett nytt damlag för Assyriska IF Norrköping och här står vi med kaptenen Matilda Lönn. Yes. Hej, välkommen Matilda. Tack. Hur känns det inför den här säsongen då med nytt lag och... Jo, det känns jättebra att göra det. Vi är mycket nytt folk som inte har spelat med varandra förut, men mycket potential och vi har jätteroligt tillsammans så det känns jättebra att göra. Härligt. Vad tycker du om att komma till den här klubben och vad känner du för klubben och vad tror ni om er? Alltså den här klubben har ju tagit emot oss jättebra och det känns skönt att vi har fått så mycket hjälp för det är jobbigt att starta ett eget lag. Men det känns kul att spela för laget eftersom pappa är tränare och sen att vi har varit i den här klubben ganska länge nu, familjen och sådär. Sen tjejerna tycker också det är jätteroligt. Alla har tagit emot oss jättebra. Och era matcher har väl börjat jättebra. Ni har vunnit första matchen, va? Om inte jag förstod rätt. Vi har vunnit 3 första matcherna faktiskt. Så det har gått jättebra. Och vad tror ni om serien? Tror ni kommer hålla så här? Tror ni kommer förbättra er eller något? Ja, jag tror vi kommer hålla som det är nu. Det känns jättebra nu. Men man ska aldrig underskatta några lag i serien. Division 5 kan svaja ganska snabbt. Så... Men vi satsar på att vinna serien, det har vi sagt. Det är som mål. Någonting annat du vill säga när vi avslutar där? Nej, känns jättebra det här. Hoppas ni kommer att kolla på matcherna också. Tack så mycket Matilda och lycka till. Tack. Ja, det var match mellan Assyriska IF Norrköping mot Vimmerby. Matchen slutade 2-1 till Assyriska, mål av Arsin och Halil. Matchen i sig var väldigt slitmatch och... Det var bra vinst efter 4 förluster och vi hoppas på att det fortsätter så här. Tack så mycket.